så blir det bokcirkel. Och idag handlar det om martyrskap och den här boken, Den ädla döden av Mikael Azar, professor i idé- och lärdomshistoria. Välkommen Fredrik Wikingsson, programledare och författare. Tack så mycket. Rebecca Tudor, präst, och Pelle Strindlund, aktivist och författare. Jag tänkte bara börja med att fråga, vad får ni för associationer när ni hör ordet martyr? Vad säger du, Pelle? Offerkofta. Offerkofta. Du då, Rebecca? Jag fick till en början en ganska positiv bild faktiskt. Jag tänkte på de här liksom heliga martyrerna och fick en ganska from bild av ordet martyr. Mm. Vad säger du, Fredrik? Det finns en låt som heter Accidentally Like a Martyr av Warren Zevon. Och det tycker jag, när jag hörde den, så tyckte jag var ett intressant sätt att se på martyrbegreppet, att man kan råka bli det. Och jag tycker, det har jag inkorporerat i vardagsmartyrer, som att det är slut på mjölk och nu måste jag åka och köpa det. Det är synd om mig, fast egentligen är det egen tid. Så på något sånt där har jag hamnat. Ja. Men jag har många andra intressanta aspekter på det. Det verkar vara så att oavsett tid, nation, religion eller revolution så är liksom martyrmyten densamma. Men jag tänkte, alltså, under tiden jag läste den här boken så finns det en fråga som hänger över den precis hela tiden. Och det är ju, vad skulle jag vara beredd att dö för då? Så att jag tänkte att vi ska börja med den. Vad är ni beredd att dö för, Pelle? Jag har varit inne i många svenska djurfabriker och där sitter hönorna så trångt att de inte kan sträcka på vingarna. De aktionsgrupper som jag har varit med i, vi har haft möjlighet att ta hand om ett begränsat antal hönor och föra dem till nya hem där de har kunnat leva goda hundsliv på landet. Och om jag tänker mig ett science fiction-scenario där utomjordingar skulle komma hit och säga att okej, Pelle, vi kan rädda alla Sveriges 2 miljoner burhönor, men du måste offra ditt liv. Ja, då tänker jag mig att jag skulle ha goda skäl att göra det i en sån situation. Men 1 miljon då? Ja, förmodligen för 1 miljon också. 1/2 miljon då? Det är intressant att veta hur många höns ditt liv är värt. Ja. 750 000. Nej, men det är på riktigt. Mm. Jag kan inte sätta någon exakt siffra där. Men jag tycker att det är den bästa formen av martyrskap. När man försvarar de förtryckta. Man står för goda värden som rättvisa, frihet. Och man inte skadar någon. Man inte offrar någon annan. Vad skulle du tänka dig att dö för? Jag tycker det är väldigt svårt. Jag tycker att jag känner mig för osäker på min egen kunskap egentligen. För att jag tycker man måste vara väldigt säker på att någonting verkligen är bra för att vara säker på att dö för. Annars känns det ju bortkastat. Och då känner jag mig så okunnig på så mycket att det är risk att jag skulle ha fel. Och jag tänkte på det här innan. Vad är den optimala martyren för mig? Ja, men det är den här brinnande munken man har sett på bild. Och vad var det? Jo, men det var väl den här snubben som någon tibetansk munk, va? Som protesterade mot Kinas behandling av munkar. Ja, ja, men det var nog bra. Så googlade jag det. Han var inte alls. Han var en vietnamesisk munk som protesterade mot Sydvietnams behandling av munkar. Så att för mig var ju den döden då meningslös. Eftersom jag då inte ens visste vad den har inte framgått. Nej, så att det måste finnas en väldigt tydlighet där. Och den kan jag inte räkna med att den ska finnas. Och jag måste vara också säker på att jag har rätt. Och det är jag nästan aldrig. Så jag tror nästan ingenting. Nej. Vad säger du då? Nej, men jag är nog mer inne på Pelles spår. Att jag i alla fall hoppas att det finns liksom värden som jag är beredd att gå i döden för. Sen vet jag givetvis inte. Alltså det känns ju liksom ganska främmande att man står inför den situationen. Men jag hoppas att det finns värden som jag är beredd att gå i döden för. Och då tänker jag till exempel alla människors lika värde. Och att alltid, som sagt, som du var inne på det här med att alltid stå på de förtryckta sida. Liksom. Och jag hoppas att jag skulle vara beredd att gå i döden för det. Jag är bara rädd för det abstrakta i det. Att så här, alla människors lika värde och så här, sunda värderingar. Men det är, så här, det är i ditt huvud. Tänk om de som förvaltar det sen gör det på ett annat sätt än vad du har tänkt. Det är det jag skulle vara rädd för bara. Mm. Och så finns det någon matematisk grej. Ja, men där borta står det 9 människor. De får leva om jag tar den här kulan. Ja, men tänk om alla de 9 sen råkar bli seriemördare. Då är det ju dumt att jag gör det. Alltså, man vet så lite. Och det är en uppgiven inställning kanske. Som jag kanske borde skämmas för. Men det är just den här. Jag kanske skyddar mig bakom den ovetskapen. Man vet aldrig. Så att jag håller mig på mitt håll. Men jag kan också tänka att det finns något högmodigt i martyrdöden. Eftersom det ändå leder till evigt liv på det ena eller andra sättet. Antingen ett paradisiskt evigt liv eller evig ryktbarhet. Ja, det tvivlar jag på. Om vi tar vår tids martyrer, det är väl ofta att förkämpa för mänskliga rättigheter, demokrati till exempel i tredje världen. Fackföreningsaktivister i Colombia som blir mördade av storbolagets pistolmän.
Jag tror inte att de räknar med något evigt liv eller någon berömmelse efter döden, utan de gör nog detta för att det är det rätta att göra. Mm. Jag vill ändå säga att om du skulle dö för 500 000 höns, då skulle folk komma ihåg det. Okay. Det ska jag ändå klargöra. Det behöver du inte tvivla på. Det är så tydligt också. Man skulle kunna göra grafer. DN skulle kunna göra 500 000 som höns och så dig bredvid lika högt. Och så det hade varit tydligt. Jag känner mig inte som en martyr. Vi som jobbar i den här traditionen blir bestraffade av staten när vi till exempel tar oss in på vapenfabriker och hamnar på vapen som ska exporteras till krigförande länder. Vi stannar ju alltid kvar. Det är en del av civil olydnad att man är beredd att ta sitt straff. Mm. Vi ser inte det som en uppoffring, ett lidande. Visst, vi hamnar i fängelse. Visst, vi får stora skulder till vapenföretagen, vilket innebär att vi kan i princip inte äga någonting, inte ha några stora inkomster. Jag kan tjäna, tror jag, 4 000 efter att hyran är betald. För resten tar kronofogden och skickar till vapenföretagen. Och det vill vi inte, därför så lägger vi oss på existensminimum. Men vi ser det här inte som någon uppoffring, utan vi är tacksamma över att vi kan få den möjligheten att jobba för fred och rättvisa. Mm. Men man kan till och med vända på det och säga att staten tvingar oss att leva i enkelhet genom att skicka kronofogden efter oss. Och det har ju sina fördelar, att man samlar inte på sig en massa saker. Det är ingen risk att man kan ju korrumperas av många olika saker, men vi korrumperas inte av pengar i alla fall. Nej. Men Rebecka, du pratar ju med dina konfirmander till exempel om de här frågorna hela tiden. Hur förklarar du för dem till exempel att Jesus offrade sig för mänskligheten? Ja, alltså först och främst är det ingenting som jag brukar avhandla på ett par meningar. Utan det är ju en väldigt komplex liksom, och inte helt enkel fråga. Alltså försoningsläran är ju också någonting som har så här splittrat kyrkor i historien. Att vi faktiskt har olika teologier och tankar kring just försoningen. Och än idag har vi olika tankar kring det. Även inom Svenska kyrkan då, som jag är präst i. Men för mig då, det finns två liksom... Två aspekter av det. Flera finns det. Men två aspekter som jag skulle välja att ändå tala om och som jag tycker är väsentliga och som hör ihop. Och det är att Gud blir människa i Jesus. Gud blir människa för att Gud vill leva livet med oss fullt ut. Vill veta hur det är att lida, känna svek, känna sig ensam och övergiven. Och på det sättet så har liksom Jesus gått före och vi till och med går i döden. Så Gud har alltid gått före och därför så blir också Gud en följeslagare med oss och går med oss på liksom lidandets väg till exempel här och nu. Och sen kommer den andra aspekten då som givetvis hör ihop, och det är att det inte slutar med döden utan det slutar med uppståndelsen. Och det är ju liksom ett hopp som vi kan leva med om att jag tänkte också på vad Pia tidigare pratade om i boken, alltså om hennes bok, att man befinner sig där i mörkret. Och där kanske vi måste vara ibland, liksom. Men det finns någonting annat. Mm. Om jag får haka på här, om jag skulle bli inbjuden till dina konfirmander, då skulle jag ta upp en annan sak med Jesus död. Och det är något som Azar avhandlar i sin bok, det är hur de levande använder de döda. Det är ett stort tema i boken och han visar ju hur vi ofta använder de döda martyrerna för att hetsa till nytt våld, ny kamp, nya strider. Men det finns död leder bara till mer död. Ja, men det finns en annan process också som han inte tar upp, som jag skulle ta upp. Och det är hur de döda martyrerna mesas till. Man tar all kamp och aktivism som fanns i dem och tvättar bort det. Jesus är ett väldigt bra exempel. Vi vet att Jesus dog för att den romerska makten upplevde honom som en politisk rebell. Hur kan vi veta det? Jo, därför att korsfästelse reserverade romarna för politiska rebeller och upproriska slavar. Så Jesus var Palestinas Gandhi, en icke-våldsaktivist. Därför blev han dödad. Det här är något som har helt tvättats bort. Det har försvunnit. Det är inte Jesus som motståndsman som kyrkan har presenterat, utan det är någon slags mysfigur i bästa fall och i värsta fall någon som står på maktens sida. Alltså, populärkulturen är ju fortfarande fylld av något slags manliga martyrfigurer. Alltså, Bruce Willis dör ju för mänskligheten i nästan varenda film. Hur står sig martyrmyten egentligen i fiktionen? Jag tycker att det beror väldigt mycket på vem som musiklägger filmerna.
Om man musiklägger en Martin Scorsese. Hur menar du då? Ja, men Bruce Willis dör ju till Don't Wanna Miss a Thing av Aerosmith. Och så står liksom, jag tror att det är Ben Affleck och Liv Tyler och hånglar på marken samtidigt. Och det, då är det gåshud för att det är en bra låt. En powerballad, fläskig akkord. Han sprängs i miljarder bitar i en snygg explosion. Bra, effektivt. Hade de valt en lite sämre låt där så hade han, vad gjorde han det där för? Det var inte så lyckat. Så jag, i populärkulturen är väldigt mycket finish det handlar om. Mm. Men vi som då lever i fred och välstånd, kan vi ens förstå det här? Kan vi relatera till det? Nej, men jag tror att det är svårt för oss att förstå. Det tror jag faktiskt. Men jag tänker också att väldigt mycket, i alla fall i liksom berättelserna om Jesus, för mig är det oerhört viktigt att det knyter an till våra liv idag. Att det för med sig någonting, alltså att tron också leder till handling och att det blir någonting. Ja, men så att det inte blir för stort eller för konstigt eller för långt borta, utan det är någonting som faktiskt har med mitt liv att göra. Vi håller på att spela in ett historieprogram nu, jag och min kollega Filip som jag gör tv med, och då listar vi de 77 viktigaste händelserna i Sveriges historia. Och en av de absolut viktigaste händelserna är ju faktumet att vi har levt i fred i 200 år. Det har präglat svensken mer än någonting annat, och det gör att man har väldigt svårt att ta sånt där riktigt på allvar. Man kan liksom låtsas skapa tankemodeller kring hur sånt där funkar, men vi har ju inte varit i närheten av det. Det är något, framförallt, folk har det olika bra, men en räkmackemänniska som jag, då kan man sitta och babbla om ljudläggning av Bruce Willis, och det känns lite på riktigt. Men det är ju så här, pang, klipp till att man befinner sig i någon sån terrorzon, då förändras man ju. Mm. Jag tror att det är helt omöjligt. Man kan bygga modeller i huvudet och teoretiskt så här, leka sig fram till hur det skulle vara, men det säger ju ingenting om hur det är. Men apropå de här liksom populärkulturella martyrmännen, tror ni att vi behöver martyrförebilder? Jag menar, de finns ju både historiskt och i fiktionen. Jag tror att de levande martyrerna är mer potenta som symboler. När du berättar snackar om 4 000 i månaden där, och det känns nästan tuffare än att liksom hoppa från en bro för någonting, höll jag på att säga. Alltså folk som gör någonting, tar en för laget så att säga, och sen bara fortsätter, och sen är det dagislämning dagen efter och bara man tragglar på. Det tycker jag känns mer relevant för en svensk publik. Mm. Eftersom vi har levt 200 år i fred och vi har inte de här liksom omedelbara hoten, då tycker jag att den sortens martyr, om det då är light-martyr eftersom livet går vidare, men det tycker jag känns angelägnare. Mm. Men det håller jag med om, och att det verkligen finns saker i våra liv som är de här värdena som jag ändå vill framhålla. Att det finns saker, alltså att hjärtat måste få brinna, liksom, att vi kan göra skillnad och att vi liksom, ja, men att vi fattar det och att vi tar vårt ansvar. För jag tycker att vi människor har ett ansvar att göra något av våra liv. Liksom. Vi behöver martyrer. De sorts martyrer som vi inte behöver, det är sådana som uppmanar till våld eller använder våld. Mm. Men jag menar, det finns ju så många andra. Jag bor i ett kollektiv som heter Gandhi till exempel. Jag tycker att Gandhi är en sån relevant gestalt även för vår tid. Mm. Han ledde ju den indiska självständighetsrörelsen som drev ut de brittiska ockupanterna från Indien med icke-våldsmetoder, med fredlighet, med civil olydnad, fredliga aktioner, visar att vi behöver inte hata våra motståndare, utan vi kan vara vänliga rebeller, vi kan hysa välvilja mot våra motståndare samtidigt som vi bekämpar deras förtryck. Men du har Gandhi som förebild, du har Pelle som martyrförebild. Faktiskt, ja. Vad har du för martyrförebild? Som Pelle nu. Tycker Pelle är väldigt behaglig som människa också. Ja, jag vill gärna bo i det här kollektivet Gandhi också. Har ni rum över? Vi har en hund också. Det går nog bra. Ja. Alexievich sammanfattar ju sitt projekt med att stora idéer kräver små människor. Alltså människor som inte tänker själva. Så var det säkert i sovjetkommunismen. Det var en sån ordning, en sån ideologi som krävde att folk skulle underkasta sig och lyda. Och det finns ju konsumismen i vår tid, kanske en liknande ideologi. Men, så att på så vis ger henne rätt, men det finns ju också andra stora idéer. Jag tänker idén om demokrati, en gräsrotsdemokrati där vi vanligt folk har mycket mer säga till om i samhället styr som vi har idag. Det är en stor idé, men vi som förespråkar den, vi vill liksom inte att man som i Sovjet bara ska acceptera den och liksom svälja den och lyda den, utan ta ställning till den, pröva den. Och när man har prövat den och granskat den, då bejakar den utifrån ett fritt val. Mm. Men tror ni att vi saknar stora idéer? Att det är det som så att säga är meningen med livet?
Det känns som ju större idén är desto farligare är den också. Kommunismen var en superstor idé. Involverade jättemånga människor. Och, så där. Och sen lirar den inte riktigt ändå fullt ut. Och så var det massa människor som trodde jättemycket på den. Ja, det är den här ovissheten som jag återkommer till. Som kanske verkar helt uppgiven. Men det är ju större idé desto större investering också. Och vem vet, vem ska vara arkitekten bakom den? Ja, dig skulle jag lita långt på. Men, om han kommer med en stor idé, då är jag beredd, då ställer jag mig i ledet, tror jag. Det skapas en stor idé här och nu. Ja. En kult! Det här är startskottet. Nu går du ut ur det här huset och så tar du med lite följare från publiken. Ja, och så... Fasen vad ni har liksom. Ja, verkligen! Jag tycker din röst är härlig också. Den är djup och kraftfull. Vi ska ju bo ihop. Inneboende reverb. Men jag tror att det är just det där med att det är klart att det är ju människorna tillsammans som liksom skapar förändring. Jag tror att det är det jag vill komma åt också med det här med att vi inte får, inte helt tappa missmodet och inte tro att vi kan liksom att ja, men för jag vill verkligen tro att vi kan göra skillnad. Men tror ni, men jag frågade er ju i början vad ni hade för associationer till ordet martyr. Har den här bilden förändrats efter att ni har läst den här boken? Rebecca. Mm. Det gjorde den nog faktiskt på ett sätt, för det var jag sa att min första association, det var det här liksom fromma, lite heliga och lite beundransvärda. Och det kan det ju vara fortfarande. Men då handlar det ju fortfarande om att man väljer livet, inte att man går i döden. För det finns det inget beundransvärt att liksom sträva efter det. Att nu ska jag liksom satsa på martyrdöden. Det finns det ingenting beundransvärt i. Det är inte lika fromt och heligt längre på det sättet. Nej. Nej. Tack så hemskt mycket, Fredrik Wikingsson, Rebecca Tudor, Pelle Strindlöv.